Hej och varmt välkommen till detta hårda träningspass. Mitt namn är Chris Johansson och jag älskar all sorts träning. Jag själv sitter i rullstol, men jag har skapat det här passet för både stående och sittande. De flesta övningarna är på golvet. Och om du inte kan göra en övning så blir jag absolut inte besviken. Utan den kommer bli bättre ju mer du repeterar den. Men känner du någon smärta eller obehag så ska du inte göra övningen. Utan då hoppar du över den berörda övningen. Och kom ihåg också att du gör det här efter dina villkor. Det är viktigt att komma ihåg det. Jag kommer att göra de här sätten i mellan 10-20 repetitioner eller i 40 sekunder. Men återigen så får du välja hur länge du vill hålla på. Och kom ihåg att du alltid kan pausa eller spola fram eller bak i passet. Och sist men inte minst, om du ser någon person runt mig eller hör runt i passet, så är det bara min personliga assistent som hjälper mig. Så nu är det dags för uppvärmningar. Och det vi ska göra är att vi ska köra boxning. Helt och hållet. Så det första vi gör nu är jabbar, vilket som är att du knyter dina händer och sätter mot ut över, eller framför din haka. Och sen slår rakt ut. Och du kör det här i 40 sekunder. Så kör det här nu. Och sen boxningsrullningar, vilket som är att ni tar händerna framför ansiktet och sen rullar de sådär. Och sen efter ett tag så kan ni vända på er på den om ni vill. För det här är bara för att få upp flåset. Så kör vi åt andra hållet. Och sen tillbaka. Och sen nästa steg är uppercut. Och då så svingar ni alltså händerna med och sträcker mellan böjer armen och går nerifrån och sen upp helt enkelt om mest ni har armarna åt sidan eller mot sidan. Och ta upp händerna ovanför handsitet. Och så skakar vi loss. Och sen nu är det dags för att komma och gå ner på golvet. Och då är vi på alla fyra nu och sen så ska vi gå från sida till sida och då gör vi med hela överkroppen. Alltså först så långt som bak som möjligt.
med kroppen och tänk på att det inte ska göra ont på er, utan ni ska göra efter era villkor. Och vi gör det här 10 gånger per sida eller totalt 20 gånger, så kör vi nog. Så nu är det dags för allt. Fortfarande står på alla fyra, men gör det med armsträckningar. Att vi ska köra med utsträckta armar och framåt. Och så tar vi upp armen i läget så att det kommer upp mot öra. Och som ni ser så kör vi så där i 10 per arm. Och som ni ser så har jag böjda händer. Och det har faktiskt jag känner att det spar mina handleder. Men du gör precis som du vill. Om du vill ha dem omböjda eller om du vill ha dem raka. Det är helt individuellt. Så nu är det dags för sidorotation, vilket som är att ni böjer upp armen mot taket. Och sen, som för hela kroppen med, och så långt upp som möjligt. Så är det sen, och nu kör vi igång. Så vi kör 10 på varje sida. Och kom ihåg att så långt upp som möjligt. Men det ska vara efter era villkor. Så nu är det dags för att vi kör armhävningen, och då ska vi göra i 3 olika varianter. Och den första är den vanliga, är att vi har händerna vid axelhöjd och sen så går ner så långt ner som du kan. Det är gärna så att du når näsan till backen. Så nu är det dags för nästa armhävningsövning, vilket som är att ni tar upp händerna och sen
går upp lite och sen så gör ni en bakåtroterad rörelse. Som en cirkel eller en oval cirkel. Alltså, rörelsen ser ut så här. Och sen dyker ni framåt. Så kör vi så här i 10 gånger. Så nu är det dags för nästa armhävningsvariant. Vilket som är att ni står på alla fyra. Och sen så ska ni gå ner med höften ner på varje sida. På det här sättet. Och vill ni utmana er själva så kan ni använda eller lyfta på motsatt hand när ni går ner på de olika rörelserna. Eller går ner på de olika och dunkar ner höften. Helt enkelt. Så kör vi igång. Och sen till nästa övning är på rygglyft. Och så ska ni lyfta rygg samtidigt som ni gör ett bröstintag. Alltså, så gör ni så här. Så nu kör vi. Och nästa variant på det är rygglyft sida till sida. Och då tar ni upp era händer och mot och sätter mot öra eller höj öronhöjd. Och sen så lyfter ni upp kroppen och tar från höger sida till vänster sida. Sen ser ut så här. Och tänk på att det inte ska göra ont. Utan ni gör det på er. Som ni känner är behagligt för er. Så kör vi. Och
Sen så flyttade vi oss till rygg och vi kör lite magövningar. Så nu kör vi sit-ups med swing, vilket som är att ni drar bakåt armarna så långt bak som möjligt. Eller så långt ut som möjligt och sen så drar ni framåt. Och då kör vi. Och kom ihåg hela är att gå upp så långt upp som möjligt. Men det ska inte göra ont utan ni gör det efter era villkor. Så nu är det så att vi kör sit-ups med touch som jag kallar det. Och då att jag touchar mina assistenters knäskålar och så att jag kommer så att jag vet att jag kommer upp tillräckligt långt upp eller tillräckligt långt ner. Men du gör precis som du vill. Och det jag vet att vissa har lyckats med att de kan toucha sina fotknölar. Men som sagt vad du gör så långt nu du vill och passa dig. Så det är alltså du går ner, man går ner så långt och man går ner så långt. Så vi kör ju 40 på den här. 1, 2. Alltså 20 per sida. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sen till den tredje varianten är att vi kör regelrätta crunches och då lägger vi armarna på bröstet och sen så om ni drar upp magen så att få den så långt som möjligt. Men 20 gånger här. Och kom ihåg som jag sagt förut, att du gör det på dina villkor. Och sen ska jag göra crunches åt sidan, vilket som är att då ska jag toucha armbågen mot det motsatta knät. Alltså från vänster knä så touchar vi med höger armbåge, eller så långt upp du kommer. Så här alltså, och så gör vi det här 40 gånger. Alltså 20 på varje sida. Och då går du upp så långt upp du kan. Sju, 28,
Och sen den sista är att vi kör tränar de nedre magmusklerna genom att ta upp benen i och ha dem i cirka 50 grader mot dig och sen dra upp rumpan så mycket som möjligt helt enkelt. Här har jag min assistent som håller i mina ben för att jag ska göra så bra rörelser som möjligt. Men då tar vi upp lumpen så också blir en crunchet variant. Så då kör vi igång 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Så. Och sen så är det dags för rumplyft, vilket som är att vi gör det i tre olika delar. Vilket som är den första delen är att du går upp en decimeter. Ungefär från backen. Och sen så går vi ner. Så vi börjar med den delen. Och sen nästa är att vi går upp ett steg högre eller ända upp. Så från golvet ända upp i luften så högt du kan. Så. Och sen så går vi ett snäpp högre upp. Och då går du upp ända högst upp och sen sänker ner. Är det cirka 5 cm. Så går du upp högst upp och därifrån så går du ner en decimeter ungefär. Eller några centimeter. Så kör vi 20 gånger. Så nu är det dags för knäfällningar och då ska jag göra att vi ska fälla knät åt ena sidan först och köra 15 gånger och sen när vi har gjort det så ska vi gå ner och köra och då mot andra på andra hållet. Och här har min assistent som stoppar mig så att jag vet vart hur långt jag, att jag har gått upp så långt möjligt.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Och så byter vi sida. Och så kör vi nästa. Så, klart. Så där, nu är det dags för lite stretch. Och då är det först att vi ska stretcha handlederna. Och då ska vi göra att vi placerar den första delen. Att vi ska göra är att vi ska placera ena handflatan i den andra. Och sen och med sträckt arm. Och så gör vi det här i 10 sekunder. Så dropp ett bak så långt bak som möjligt. Kom ihåg att fortfarande dina villkor. Och så byter jag arm. Och sen nu, nästa är att du tar dina handflator och lägger in då, i dem och lägger ihop dem och sen gör en asiatisk hälsning. Och så sträcker du. Och sen nästa är att du gör rullar med handlederna och då riktar du eller tar upp dina händer och sen riktar du dem mot ditt ansikte med en knuten hand och sen så rullar de. Och efter 10 sekunder så byter du upp armen. Och nu gör vi åt andra hållet. Och nu kör vi axeln mot öronen. Och då drar vi upp axlarna. Och så sänker vi ner dem. Och upp igen. Så långt upp du kan och så neråt. Och sen upp. Och sen ner. Och upp. Och sen ner. Och upp. Och sen ner. Och upp. Och sen den rösen som kommer sen är att ni ska kolla så långt bak med så långt bak och kom ihåg att sträcka på ryggen samtidigt som ni gör rörelsen.
Och sen till nästa övning. Så att ni böjer er nacke åt sidan. Och sen så tar ni hjälp av den handen åt sidan. Och sen så drar ni den så lite till. Och sen sista nackövningen är att ni tar huvudet så långt bak som möjligt om förut. Och sen går ni ner en halvmåne neråt. Så ni är med hakan mot bröstet. Och sen går ni upp igen. Och sen ner. Så där. Och sen till de sista stretchövningen är på golvet. Och då är det att vi sträcker på armarna rätt ut och sen medan vi drar upp benen och en böjd så jag hamnar på sidan med överkroppen. Och sen kommer vi mot motsatt håll. Och så kör vi en stannare så den är 10 sekunder. Och så byter vi sidan. Och sen till den sista och viktigaste övningen är avslappning. Och då ligger ni på rygg. Och sen så lägger jag händer på magen. Och känner jag andning. Och så ligger ni så här. Så länge ni känner för det. Det viktigaste är att när andningen går in eller när det andas in så putar magen ut. Och när det andas ut så putar magen in. Och när ni känner att ni klarar eller och när ni känner att ni klarar så sätter ni er upp. Så när ni har satt er upp ordentligt så tycker jag att ni har gjort ett väldigt bra jobb och att ni får applådera er själv. Och slutligen så vill jag att ni går in och kollar på andra Parapeps träningspass som finns förutom det här. Men nu är det viktigt att ni applåderar och säger att ni var jättebra. Så applåder er.